Utbredd kraft exempel. Ja, så det här är en uppgift om utbredd kraft. Om du inte har ritat en figur själv, så passa nu på en gång och rita en sån här figur. Ungefär som jag gjort här. Men ännu hellre titta på uppgiftsformuleringen och rita en egen figur. I just den här uppgiften så var det givet att V av X är lika med 60 X kvadrat newton per meter. Och för en del känns det här ovant. Och tänk konkret att det ligger någonting här. Uppgifter om bokhylla så står det olika mycket böcker här. Och vid tegelstenar så står det fler tegelstenar här borta än här. Eller så ligger det bara material som är tyngre här borta än vad det är här borta. För att bekanta sig med den här enheten, som en slags kraftlängddensitet, så är det bättre att backa. När jag trycker med min hand på det här pappret så är det egentligen en viss yta jag trycker på. Och den här ytan har en viss area. Som vi säger att den till exempel är en kvadratdecimeter, alltså en gång en decimeter. Väldigt grovt. Så kanske jag trycker med en kraft, brukar vi säga, som är 30 newton. Men om vi tänker efter så är den kraften fördelad på den här ytan. Vad är det för storhet som beskriver just kraft per ytenhet? Jo, det är tryck. Så tryck brukar man beteckna med P. På vår kurs betyder P oftast drag eller tryckkraft. Men annars är det vanliga symbolen för tryck P i Pascal. I det här fallet blir det alltså, om det blir 30 newton på 0,01 kvadratmeter, så blir det 3 kilonewton per kvadratmeter. Vad det här gör med uppgiften, då det var newton per meter. Och vi tänker oss egentligen tryck. Så om den här skulle se från sidan, så ska jag kunna rita den här balken. I tre dimensioner. Och allting händer egentligen i tre dimensioner. Och det vill säga då att det är ingen skillnad på den här punkten och den här punkten. Vi antar alltså en symmetri. Och symmetri jobbar vi med hela tiden. Det är symmetri här i djupled. Så symmetri i djupled betyder att det är samma funktion här borta som det är här borta. Så om man ser det här från sidan så ser det ut som en skidbacke här. Och här på är det tryck. Det kan bli lite förvirring mellan ordet tryck. I vardagsmekanikvideon till exempel så försöker jag använda ordet putta för en puttkraft. Push på engelska. På svenska kan man förvirra ordet tryckkraft och ordet tryck. Men jag tror de flesta är med på att standardbetydelsen av tryck på svenska är i Pascal. Så det mäts i enheten Pascal. Och enhet Pascal är newton per kvadratmeter. Så newton per kvadratmeter är hur mycket tryck det är. Men det gånger vi med den här tjockleken, avståndet i djupled, då får vi newton per meter. Så man ska tolka det här som ett tryck, men det är ett tryck där man redan har tagit hänsyn till hur långt det är djupled och gångrat med den här storleken. Så vi säger att det var en meter i djupled här. Det är bredare än jag har skissat här i det här fallet. Vi säger att det här är 2 meter. Så om det här vore 1 meter, då skulle det bli samma siffra för trycket i Pascal. Är du inte med på det på en gång så är det okej. Okay. Vi kommer att prata mer om det sen. Så vad är till exempel kraftdensiteten i newton per meter i den här punkten? Ja, det är V i punkten x lika med 2 meter. Så har vi 60 gånger 2 i kvadrat som är 4. Så det blir 240 newton per meter i just den här punkten. Som exempel. Så det här är alltså 240 här borta. I newton per meter. Det gör när till exempel trycker med handen att vi bakar ihop hela kraften på hela den här ytan till den här totala kraften. Och det är det vi vill göra nu. Så nu har vi fått veta det här. Och så ska vi se vad är totala kraften av alla de här små krafterna. Och det är ju en storhet i newton. Och den storheten är att vi gångrar det här, hur mycket det är höjdled här. Den här funktionens värde i den punkten. Så gör vi en liten stapel här. Så det här är en väldigt smal stapel. Och bredden kallar vi därför dx. Så tanken är att hur många newton det är, får du hur många newton per meter du har. Det är hur högt det är här. Det värdet på V i den där punkten. Gånger den här tjockleken. Och har du någonsin hört något tal som integraler så vet du att integral betyder bara plussa ihop arean av alla de här små staplarna. I boken kallar de till och med det här dA. Jag tycker det är lite förvirrande eftersom det här är inte
kvadratmeter. Utan enheten här är newton. Newton per meter gånger meter. Och därför blir det enheten här borta blir newton. Så vi ska alltså integrera det här. I det här fallet är det från 0 om vi ska hela så ska vi integrera från 0 till 2 meter. Vi kan skriva meter om vi vill eller så kan vi bara komma ihåg det. Jag är inte petig på tenta med enheter i mellansteg. Det viktiga är att enheten blir rätt till slut. Så det här blir, vi stoppar bara in den här givna funktionen. Integral 0 till 2 av 60 x kvadrat dx. Ja, nu börjar det kännas tryggt för en del. Har vi en konstant som 60 till exempel så får vi alltid flytta ut den. Så nu borde man nästan kunna det i huvudet. Kan du inte i huvudet så öva på att slå upp det här i Physics Handbook. Integraler som den här står i Physics Handbook. Redovisa gärna på tentan om du använder en formel eller en formelsamling. Så visar att den tillåter en formelsamling genom att säga var du fick det ifrån. Så kan till och med skriva sidan, sidnummer eller liknande. Så svaret är att integralen av x kvadrat är x kub genom 3. Så det blir 60 x kub genom 3 från 0 till 2. Och det är lika med 60 gånger 2 upp till 3 genom 3 minus 0 upp till 3 genom 3. Och det här är lika med 0. Så svaret blir 60 gånger 8 tredjedelar. 60 gånger 8 är 480. Delat med 3 är 160. Så det här är svaret på frågan, vad var resultanten av de här? Så det är också sökt här, vad är hävarmen? Vad är så att säga den ekvivalenta hävarmen? Vi ersätter alla de här små krafterna med en ordentlig kraft. Det är lite större då för att illustrera det. Det här är min kraft. F resultant. Det vi har gjort nu är att räkna ut att beloppet på den här resultantkraften som ersätter de här krafterna är 160 newton. Men den här är också en viss vridning kring den här punkten till exempel. Som är origo i det här fallet, x lika med 0. Var ska vi sätta den här i sidled så att det är samma vridning som alla de här små krafterna tillsammans? Vi sätter att den här FR som vi vet vad det var i belopp. Så vi har tänkt hävarm till den här resultanten och vi kallar den x-medel. Det kommer att visa sig ganska tydligt tror jag varför. Och det här strecket står för ett medelvärde. Men det här kallas också centroiden eller geometriska centrum. Så om det här är en centroid. Så ska det här kraftmomentet vara lika med kraftmomentet av alla de här småkrafterna. Varje småkraft var ju V gånger dx. Så den här lilla kraften här, du kan kalla den df. Är ju lika med V gånger dx. Så den här kraften, som vi kan kalla df, elementet här befinner sig vid ett läge som vi kan kalla x. Så hävarmen för den kraften är x. Så det här blir totala kraftmomentet av alla krafterna tillsammans. Och nu är det bara att utföra det. 0 till 2 meter. X gånger x kvadrat. Det är x. Så då får du lika med 60 gånger integral 0 till 2 av x kub nu. Och med samma typ av formel som man hittar här uppe så borde man klara av att se att det här blir 60 gånger 2 upphöjt till 4 genom 4. Och då blir x medel, eller där hävarmen ska vara, 60 gånger 2, 4 genom 4. Ja, vi hade ju kunnat se att det här är 16 gånger 4, där är 4. Så det är lika med 4. Så ska vi dela med, om vi delar ner FR här, och det var ju 160. Så vi får 240 genom 160, som är 1,5. Så hävarmen för den här resultantkraften som ersätter den här längddensiteten av kraft, den ska vara vid 1,5 meter för att den ska ha samma effekt. Den här matematiken kan verka ovan för en del. Tänk på att varje gång vi har pratat om kraft i en punkt, så när jag trycker med min hand på en yta så har jag ofta ritat en enda pil. Så varje gång du ritat en pil som verkar en punkt, så i de flesta makroskopiska sammanhang så är det bara en sammanfattning av utbredd kraft.